mijn kloppen. Faktiskt göra den största stegen här efter att vi såg en lång tid före det tidigare.
Oj du Stina, det är färdigkört där. Kolla fram vagnen. Var det du står som stod fram i den på den här. Mer än kometer. Du, det är inte långt ifrån toppen till botten. Nej, verkligen inte. Vi ska fortsätta att få det här runt och driva som man måste ha en del. Vi tackar om största seger. Ja. Thank you.
ingen var i närheten. Thank you.
i Vicky på innerkanten. Räcker det till? Ja, det är två hjul. Och kom igen på den här fyra. Och kom igen på den här fyra. Ja, det är det. Och så plattar man en skadet med avtalet. Och då kommer den i högstegen. Ja. Nej, men det står som rycker upp till ledningen, oh. Så tar han andra plats och snurrar bort. Han gör 360 här uppe. Skickar in ettan upp på banan igen då. Så har vi hela kopplet bakom Stavos och går ut och tar nästa tid direkt för första varvet. Det här gör inte lugnt utan han blir avvaktad. Thank you.
Kristensson tar det lite försiktigt med det starten, Göran. Men ni ser själva, det är så att det är Fredrik Karlsson som får han och leder i följ upp vägen. Så blir det gult eller...
så att jag hamnar lite till höger här har gjort så att jag ser inte. Jag måste flytta lite på Maria. Thank you.
platsen. Engström, Christian, men det blir ju Jan Nilsson. Nej, men Jan Nilsson är till Nilsson, det är till Eriksson som ligger på tre. Janne Nilsson. Han ska i tvåan, men det är Järman. Det är Järman också. Han kommer också på insidan. Han kommer riktigt. Han har en avslut upp till dig. Vem ska vara tvåan? Väldigt utsålt här, håller på att säga Tunsson. Kom ihåg att det är 15 minuter sedan utsidan.
fantastiskt. Jublet bara står. Ambustiden har börjat, kom ihåg det. Och det är så att 15 minuter är det, är bara att ställa sig kö. Ni vet att det är 6500 kronor som ska vara kuvert. Igår var det ett kuvert, det fattades 500. Budet var ogiltigt, bilen gick åt annat håll. Kom ihåg att räkna pengarna innan. Man får bara lägga bud på en bil, men man får dock lägga så många bud man vill. Och varje bud kostar 200. Där vill jag gratulera. Thank you.